Hade det inte varit lite roligare om de här kanonerna var lite mer ilskna av sig? Kanonerna skjuter på mig och ingenting händer. Jag ser en förbättringspotential här. Jag vill att när kanonerna träffar mig ska min hälsa minskas. Jag tänker mig att jag har 100 i hälsa när jag börjar och sen ska jag springa runt och försöka undvika kanonerna, och när jag hälsan är borta är jag död. Skulle kunna tänka oss att i den här minerade miljön så ska vi springa runt och ta saker, eller vi ska samla på saker, och så har vi de här kanonerna som fiender över oss så att säga, som ser till att göra livet lite surt för oss. För att göra det där så tar vi och studsar in i vår kodmiljö. Vi har ju, förlåt, återvänder till Unity igen. Vi har ju en health text här där det står att health är 100. Jag vill minska den här hälsan ibland. Om kanonen träffar mig, det vill säga om kanonen träffar mig och det står träffade spelaren, mohaha. Så jag vill ju göra lite roligare saker än så där. Jag tar och börjar i min player controller. Ursäkta för ljudet, jag var tvungen att dricka lite vatten också. Jag vill koppla ihop den här hälsoutskriften, så using unityengine.ui för att kunna använda mig av de sakerna. Jag vill göra en referens, en public text till min health. Ska jag inte skrika. Health text. På det där sättet. Sedan så vill jag att ha 100 hälsa när vi börjar det hela. Så i startfunktionen säger vi int. Vi kan låta den vara en privat medlem. Vi skulle kunna vara tydliga och säga privat, private int current health är 100 när vi börjar det hela. Sparar och återvänder till Unity. Vår player har nu fått ytterligare en komponent. Kompilera, kära dator, så den komponenten dyker upp här. Aha, jag har skrivit något tokigt här. Något är inte riktigt illa där. Då måste jag ha skrivit något fel ovanför här. Se vad Unity säger för felmeddelanden. Då kör igång spelet och se vad som händer. All compiler errors have to be fixed. Konstigt, jag får inte ut några felmeddelanden här. Vi återvänder väl till kodeditorn. Public text, health text, den har jag lagt till, och kan det vara den raden det är fel på? Jag kommenterar bort den raden. Kommentera bort raden och sedan spelet går och starta nu. Nu går spelet att starta, och eftersom spelet går att starta så vet jag att det var den raden det var fel på. Ja, just det. Måste ju såklart definiera att vi har en int current health här. Och sen så kan vi säga att current health är 0. Vi får inte lov att deklarera variabler precis var vi önskar. Hoppa till Unity och ser i vår player att nu har vi fått en health text där som vi knyter ihop genom att dra och släppa den där. Trycker på play. Och hälsotexten dyker upp där strålande. Det dyker visserligen hälsotexten upp inte för att vi har gjort någonting utan för att vi gjorde någonting för länge sedan. Så där. Nu vill jag att när kanonen träffar mig. När kanonen träffar mig så ska ju naturligtvis min hälsa
minska. Så det tänkte jag vi tar och kikar på. Kanonen skulle kunna göra det här. Om vi blir träffade av en kanon, så har vi redan så att vi detekterar det här. Och vi tar bort om vi blir träffade av en kanon. Vi skulle kunna minska våran hälsa också. Så att vi skriver ut current health minus minus. Och när vi ändå har blivit av med lite hälsa skulle vi kunna skriva ut texten att healthText.text är lika med health och hur mycket nu vår current health är på det där sättet. Så, vi börjar i startfunktionen med att säga att current health är 100. Och allt eftersom när vi blir träffade så kommer hälsan att minska, i alla fall om vi blir träffade av en kanon. Och då skriver vi ut den nya texten att hälsan är lite mindre. Vi sparar, hoppar tillbaka till Unity och provar det här. Hälsan är 100, ställer oss framför en kanon och inget händer. Hoppa på strålen så mycket vi bara orkar och ingenting händer. Vi får felsöka lite grann. Vi kan börja med att skriva ut den här debuggutskriften. Blev träffad av kanonen. Just det, nu kom jag på en grej här. Det är ju bara när musknappen trycks ner som det där ändras. Så det där tar jag nog och lägger utanför. Om vi trycker ner knappen, då vill vi ju skicka iväg en ray. Och om det vi träffar är en kanon, ja det här är ju på fel ställe. Om vi trycker ner knappen och det vi blir träffade av är en kanon, ja då gör vi det här. Det var inte riktigt så vi vill göra. Om vi träffar kanonen så vill vi göra det där. Men nu vill vi ju kolla om vi blir träffade av en kanon snarare. Vi klipper bort det där och hoppar in i kanonen. Kanonen kan ju skicka ut någonting att träffa på spelaren istället. Så det låter ju rimligare att ha det där. Här har vi nämligen som så att när kanonen träffade spelaren, då kanonen träffade spelaren eller blev träffad av kanonen. Ja, det spelar ju ingen roll. Här kan vi då däremot ta och säga de här variablerna. För att det här ska fungera, vi kan ju inte säga current health. För nu när vi säger current health, då menar vi ju spelarens hälsa. Vi vill som kanon ändra spelaren och det där skulle vi kunna lösa. I vår player controller, om vi hoppar till där. Där vi definierar vår hälsa. Här uppe säger vi int current health. För att göra så att någon annan kan pillra på den här variabeln så behöver vi göra den här som en public variabel. För att dessutom den här ska kunna behålla sitt värde så behöver vi deklarera den som en public static. Så i vår play controller, våran current health, deklarerar vi som en public static och på det sättet så kan andra funktioner också säga någonting om våran current health. Kanonen till exempel. Kanonen ska ju kunna sätta någonting vad det gäller våran gube här. Så för att kunna berätta det där så skapar vi oss en player controller. Punkt current health minus minus. Nu kan vi säga åt våran player controller att minska vår hälsa. Och hälsotexten, den ska ju skrivas ut av vår update-funktion i vanlig ordning. Kan väl säga åt den att skriva ut den exempelvis
här. I update-funktionen skriver vi ut current health. Och current health är deklarerad som en public static. Och eftersom den är en public static så får kanonkontrollen säga till player controller att ha sin current health minskad. Vi sparar, återvänder till Unity och testar det där. Nu vaknade jag upp och stod bredvid ett kanonrör. Vi ser att min hälsa minskade ner till 84. Och igen står jag framför kanonröret och hälsan minskar ner till 75. Jag tycker inte om den kanonen så jag skjuter ner den. Vi kan se en annan kanon här uppe. Den är lite högt upp. Jag vet inte ens om jag orkar hoppa så långt. Här står jag uppe på toppen. Här borde ju något dumt hända tycker jag. Min hälsa är 75. Och kanonstrålen kommer och går alldeles över mig. Jag får nog hoppa eller flytta de här kanonerna. Vi skulle kunna göra det här spelet lite mer intressant genom att göra att vi ens kan hoppa upp till kanonerna så att vi blir träffade. Vad har vi någon kulle som vi kan klättra upp? Vad jobbigt. Vi får springa som en galning här för att kunna bli träffad av en kanon. Om det här var ett riktigt spel skulle vi kanske ha placerat kanonerna med lite större precision än så här. Så pass mycket precision i alla fall att vi har möjligheten att bli träffade av kanonerna. Vart ska jag springa? Jag springer bort till berget där. Här ser jag var kanonstrålarna verkar gå. Här är ju mängder i kanonstrålar. Det här är ju jättefarligt. Om jag ställer mig här uppe någonstans så borde det komma massvis med kanonstrålar var det lider. Här ser jag att strålarna går i alla fall. Här är det tre stycken som går. Hälsan är 75 och här står jag och bara väntar på att den ska minska. Här kommer en stråle. Den gick över mig. Jag får nog fortsätta att gå lite grann här. Jag tror i och för sig att ni har fattat poängen. Men där var det en liten stråle som gick på mig i alla fall. Och min hälsa minskade en aning. Det som kanske behöver förklaras lite tydligare var ju den här public static-variabeln. Så vi tar väl och återvänder lite grann till kodeditorn och kika på det där. Ska vi se om jag kan förklara lite hur det där med public static fungerar. Det är som så att spelaren har en hälsa. Den här hälsan deklarerar vi som en static public. Public därför att andra ska kunna ha tillträde till den. Och static därför att den här ska behålla sitt värde efter det att den har blivit förändrad av oss eller utanför helt enkelt. När kanonen träffar någonting som är en player skriver vi ut att vi blir träffade av kanonen och därefter säger vi till player controller som är namnet på den klass där våran player finns. Namnet på klassen, punkt medlemmen i klassen, i det här fallet current health. Vi har en player controller klass som har en public static variabel, current health. Vi säger ifrån kanonkontrollen till att minska dig. Player controllern har den här public static variabeln och minskar ner värdet på sig själv. Från 100 och neråt och därefter skriver den helt enkelt ut sin hälsa. Så det vi gjorde idag var att vi gjorde ett 3D-projekt med lite burkar som började skjuta på oss. Och sen så blev det värre efter det. Och naturligtvis det här är ju bara början på ett projekt. Det är bara en idé. Det är inget färdigt spel såklart. Det är bara en liten idé på hur man skulle kunna hantera line renderers och rays framförallt i Unity. Vi har använt Blender för att gjort en lite mer intressant kanon än den här burken vi hade från början. Och
Man kan ju naturligtvis fortsätta det här i all evighet. Vi har ju till exempel ingen poäng med spelet. Vi har kanoner som kan skjuta på oss, men vi har ingen poäng med spelet. Det ska man kunna lägga på såklart. Det är ju många spel som har en poäng liksom. Vi skulle kunna byta den här destroy av vår kanon. När vi skjuter på kanonen så försvinner den bara. Det finns ju möjligen något roligare att göra, att den bara försvinner. Vi skulle kunna ändra shaden på våra rays, våran line renderer, så att det blir lite mer spännande material som vi skjuter med. Det finns en shader som vi skulle kunna använda oss av istället där, och så vidare och så vidare. Men på det här stället så skjuter vi rays, och det var väl en av de viktigare sakerna som vi lärde oss idag, tycker jag. Jag heter Christian Olsson i vanlig ordning, och jag tackar för mig. Hej på er!